Ja, jag står här med Jens Eriksson, tvåa i Mördavaktsloppet. Hur känns det så här efter loppet, Jens? Ja, just nu känns det ganska tungt i benen. Men det var riktigt kul race, måste jag säga. Lite annorlunda att tävla sig på sig. Ja, vad hade du för taktik här i finalen? I finalen kände jag att jag skulle chansa lite och öppna lite hårdare än vad jag gjorde i prologen. Då bara snubblade jag upp hela vägen. Följ igen lite för mycket i början. Så nu öppnade jag så mycket jag kunde, sen fick det hålla så länge det gick. Ja, och det var tyngre andra plats. Det var ett bättre lopp här i finalen i försöket. Ja, det var det. I försöket snubblade jag bara upp hela vägen, tycker jag. Så att nu bestämde jag att jag skulle hålla i tekniken lite bättre, inte stressa så mycket. Ja, jag säger alltså Jens Eriksson här efter en andra placering i Mördavaktsloppet. Tack Jens! Tack!